Alltså vilket väder, det är totalt snökaos här. Jag fick ta snöskorna för att komma hit. Farligen du. Jag kan säga det att hemma på gården har samtliga vattenkoppar, de fröst i is. Och jag har ju varken lagt på bakblad på traktorn eller snökedjorna, men jag fick lägga i fyrhjulsdriften och jag för att komma in till jobbet med henne. Det var inget att välja emellan. Men det är ju enklare att förstå en skåning än att förstå dig i alla fall. Ja, men man tager vad man haver. För att hjälpa våra kära vantägare där ute i Sverige så måste vi hitta på någonting, tänker jag. Det är ändå första advent. Ja, det är ju det. Ja, men vet du vad? Vi gör som så här. Fram till andra advent så kör vi 10% på samtliga snöredskap. Det är waterboat på Kung Bore. Ja, det är perfekt. Bra idé. Men just det, vi måste ju tända ett ljus också. Ja, just det. Får inte glömma bort det där. Ja, du är med med det här också. Vi pojken med guldfickorna. Ja, men lite så. Se. Nej. Jag har lösningar här då. Titta här, vet du. Här kommer Ricardo. Han har resurserna. Håll den här, min gode broder. Då ska jag lösa det här åt dig. Ja, det går bra där. Den fungerar precis lika dåligt den här då. Ja. Ta det lugnt där hemma. Snart kommer hon. Det var med en enbatti. Första advent! Vi syns i andra advent så kanske vi har tänt något!